today it's det är den 21 november idag. Och jag har faktiskt inte filmat någonting typ under hela lägret. Jag hade inte riktigt lust med det bara. Och jag var ganska... Eller jag var så himla så här, sugen på att tävla och inne i allt det. Så det kändes som att jag hade ingen lust att vlogga. Så då gjorde jag inte det heller. Men därför får ni följa med idag. Så hoppas jag att jag hinner få ut det här innan den här veckan är slut. Men nu ska jag ut och åka lite skidor här. Jag är hemma i Falun. Ja, nu fattar ni exakt vart ni är. Men jag är hemma i Falun igen. Och jag kan prata om tävlingarna i Bruksvallarna lite senare under den här vloggen. Men nu ska jag byta om och sticka ut och åka skidor på konstsnöspåret. Eller heter det? Nej, alltså så sparad snöspåret här i Falun. Så häng med! Vill du vara med? Hej vloggen. Mäktigt att vara med på din vlogg. Ja, följ Emilio på Instagram. Ja, tack. Så nu ska vi hemåt igen. Hej! Hej! Vi är på att laga lunch. Pasta med, vad blir det? Ja, ingenting till än i alla fall. Nej, vi vet inte riktigt. Som vanligt finns det ingen plan i det här hemmet. Men stil finns det gott om. Det blev en typ en poke bowl fast med pasta i botten och sen halloumi och så lite grönsaksgrejer uppe på. Nu håller vi på och packar. Jag och Gustav, för vi åker ju till Ruka nu i helgen. Så även om man tänker att man inte behöver mycket saker till 3 dagar när man ska vara borta, så blir det en hel del ändå. Och det är inte våran, eller det är inte till oss vi ska kolla på lägenheten. Det är ju till Carl-Johan Divik och Elsa Eriksson. För de ska ju flytta hit till Falun. I'm very happy about that. Men jag tänker inte filma någonting nu. Filmar du? Filmar du? Yes. Mitt, men inte på natten. Night vision. Business. Nu ska vi testa en ny restaurang i Falun. Eller visst är det ny? Ja. De öppnar för typ Nytt koncept i alla fall. Copper Grill heter det. Yes. Zooma om på den. Kan man det? Lägget. En av de här musslorna. Vad är det för någonting?
luktar på glass. Varsågod. Tackar. Vilket stil. Galassi. Kardemumma. Britt-Marie. Tjejinsta. Det här är kardemumma. Oj. Men sluta nu. Jaha, oj. Det här är kardemummaglass. Fan. Och jag försöker ta här. Ja, men jag älskar ju glass. Vi tycker om. Kanon. Kanon. God kväll. Nu... Varför börjar jag alltid säga nu? Ja, nu... nu är klockan typ... Klockan är 10:15 och vi kom precis tillbaka från restaurangen och jag har packat det lilla sista inför imorgon. Vi åker klockan 6 på morgonen så det gällde att packa allting klart ikväll. Så det är drygt. Men vi packade innan vi drog till restaurangen. Så att nu ska vi gå och sova. Och så tror jag att... Nej men just det! Jag ska ju prata om tävlingarna som var nu i helgen. Ja... Vad ska jag säga? Jag körde ju sprinten på lördagen och... Nej. Alltså, jag körde ju distansen på lördagen och sprinten på söndagen. Och egentligen var det väl... Eftersom att det har ju varit lite så här struligt hela hösten egentligen träningsmässigt för mig. Så jag var väl... Eller jag har varit mest inställd på att sprint är det jag typ kommer satsa lite extra på nu i början av säsongen. Men sen gick det ju bättre på distansen. Jag tror jag kom typ 8 på distansen och ja, vad kom jag sen? Jag åkte ut i semifinalen på sprinten. Men ja, i alla fall. Det var väldigt kul att tävla och lördagen kändes ganska bra. Jag hade väldigt mycket energi men sen det var väldigt så här kämpigt före och det blev jobbigt ganska fort så att det var ett väldigt kämpigt och jobbigt lopp. Men jag är ändå nöjd med att jag aldrig gav upp även om det var lite motigt utan jag kämpade på och slet på liksom och så fick jag till slut utdelning för det. Så det var ju bra. Och ja, sen såklart hade jag väl lite tävlingsnerver inför lördagen. Alltså, typ när jag och Stina satt och tittade på tävlingarna på fredagen så sitter man ju och kollar så här, hur går det för den och hur går det för den och hur går det för den och sen så försöker man, eftersom att man själv inte tävlar så blir man ju så här, undrar vad jag hade kommit om jag hade varit med och försöker sätta sig in någonstans däremellan. Man hade ju velat varit med då men jag tror att det var klokt att bara köra 2 dagar för jag har varit helt jäkla slut de här dagarna nu efter. Så hade jag kört 3 dagar hade nog jag varit slut. Men ja, i alla fall. Och sen på söndagen på sprinten så var det ingen bra dag. Jag var väldigt trött. Och jag tror att lördagens lopp tog på krafterna. Eftersom att det inte var... Jag fick... Vad säger man? Jag fick... Det satt långt inne. Sen filmade ju inte jag någonting under helgen och tävlingarna. Och det är någonting som jag har tänkt att jag faktiskt inte ska göra så mycket. Att under tävlingshelgerna och så kommer jag inte filma så mycket. Utan jag tänker att det här är så här mer behind the scenes. Och när jag tävlar så vill jag ha fokus på det. Och ja men det är ju det viktigaste att jag lägger tid på tävlingarna. Så att då vill jag inte filma. Utan vill ni se från tävlingen och sånt så kan ni se lika bra på tv. Så fick jag ju åka nu i helgen i Ruka, världscupen. Så att det blir kul. Och klassisk sprint är ju favorit. Så att det ska bli spännande. Men jag hatar fan den där backen. Alltså i Ruka. Jag åkte ju där förra året också. Och alltså den sista backen, det är som en jävla vägg. Och jag kommer ihåg förra året att det var ganska kallt. Och det var så här helt stenhårda spår. Så jag tänkte så här, men gud vad bra. Nu kommer man ju ha svinbra fäste. Så det är ju bara att kubba upp för liksom. Men det var jättesvårt att få fäste. Och jag kunde inte kubba. Jag kunde inte springa. Alltså jag vet inte. Så att jag hoppas att jag får bättre kläm på backen i år. Men vi får se.
Men det blir kul i alla fall. Och kul att komma ut på världscup och allt sånt. Alltså det är ju verkligen så roligt att vara i den atmosfären. Och sen när det är så här första tävlingen så är det alltid lite extra nerver. Så att det blir kul. Men ja, nu ska jag gå och borsta tänderna. Och gå och sova. Men vi syns imorgon. Nej, det gör vi inte alls det. Men vi syns nästa vecka igen. Och glöm inte bort att prenumerera och gilla och kommentera här nere vad ni tyckte. Så ska vi gå och sova. Vill du säga godnatt, Gustav? Godnatt vloggen. Godnatt, vi syns imorgon. Nej, vi syns inte imorgon. Varför säger jag det? Ja, vi syns.